Tjo allihopa, varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är bra med där ute i världen, för att det är det måste helt enkelt. Jag ska faktiskt flyga iväg två stycken närmsta gratishälsningar på min YouTube-kanal och se att det prassar till lite, men det är mitt papper som jag har i handen så jag kan hålla koll som en närmsta helt enkelt, så jag inte säger fel helt enkelt. Men det är faktiskt söndagen den 4 december 2022, och den närmsta som heter Barbro. Grattis Barbro på namnet, och jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Känner jag mig till Barbro så får du skicka iväg en liten hälsning till din person, det var helt enkelt. Jag hoppas att du blir glad för hälsningen också. Och sen som heter Barbara, grattis på din namn. Jag hoppas att du uttalar ditt namn rätt, men jag hoppas att jag tror jag har gjort det helt enkelt. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Känner som heter Barbara så får ni skicka iväg en liten hälsning till en person då helt enkelt faktiskt. Det var allt för min video. Glöm inte att like, kommentera, prenumerera, subscribe på YouTube-kanalen. Så hörs vi i nästa video. Ha det bäst. Hej då!